Hejsan! Bröllopsgillet, det är ett live i Kampen i ringen-kampanjen som är en vikingainspirerad kampanj som har ett stort live varje sommar som kommer presenteras separat och ungefär 2-3 live fördelade under resten av året. Som namnet antyder så handlar det om ett bröllop, eller ja, rättare sagt festligheterna som sker precis innan bröllopet. Och det kommer alltså med andra ord vara mycket fokus på fest, glädje, god mat, god dryck, sång. Men också finnas utrymme för en hel del annat spel med tanke på alla färgstarka individer som har samlats på ett och samma ställe. Livet börjar på fredag kväll när man vaknar, eller när man kommer dit rättare sagt. Det fortsätter över lördagen, det är lille på lördag kväll och sen slutar det när man vaknar på söndag. Och plats är Finnstigen den 5-7 maj. Så, om du likt oss ligger cirka 1000 år efter i modet, om det är så att du vill testa på Kampen i ringen-kampanjen, eller för den delen bara testa på live, så tycker jag det här är ett utmärkt live för dig. Och vi har också en deltagarträff idag 12:00 i Vasen. Tack så mycket!